svart jacka, svarta byxor. Nej. Alltså det såg du honom? Ja, jag såg inte honom när han var här. Ja, exakt. Det är ju helt fascinerande alltså hur kan folk komma på idén. Men jag ser honom när jag kör tillbaka ska jag stoppa och säga att snälla har du donationskort så att vi kan ta dina organ om vi kör över dig.